Programmet presenteras av Intersport. Välkommen till Sportsoffan på TV Nordkött. I det här programmet möter vi Västerås Irstads damer, pratar senaste bortamatchen emot Skara. Får höra lite nyheter ifrån det kommande lagbygget för Västerås Irstads damer och pratar de kommande bortamatcherna emot Team Eslöv och Sävehof. Välkommen Frenne Boverud. Ja. Och vi har med oss Viola Paulsen och Ellen Guttlin. Vi får väl osökt börja och prata lite senaste bortamatchen. Skara i lördags, förlust 30-28 mot bottenlaget i serien. Vad säger du Frenne om den matchen? Det var ingen bra insats från våran sida. Både, jag har bara upplevt den och hunnit videoanalysera den här under dagen. Så man väl inte jättenöjd direkt. Skara var klart mycket bättre än vad de var i innan jul när vi möttes. Det gällde en helt annan fart. Lite mer beslutsamt. Någonstans så nådde vi inte upp till vår riktigt normala jämnhet som vi brukar göra. Utan det var riktigt djupa dalar emellanåt och framförallt bakåt. Det var ingen snack. Skara var bättre, tyvärr. Vad kan det skylla på? Är det vi som kommer in och har lite för stor tro på oss själva? Eller Skara som är övertaggade? För stor tro på att det här ordnar sig skulle jag snälla. Det var inte riktigt det där 100%iga från våran sida. Lite synd att vi ska gå i den fällan mot seriejumbon, det är jämnt där nere. Men just att det kändes lite, jag ska inte säga hela veckan, men det var något jag inte kunde sätta fingret på. Sen redan under första halvlek så märker man att vi inte riktigt får den responsen. Vi upplevs väldigt stressade där ute och det följde med hela matchen tyvärr. Kan man väl säga att klassen i Västerås Irsta som den har varit nu hittills den här säsongen, fick den smällen man kanske behövde för att komma tillbaka eller? Ja, är vi tillbaka på banan och presterar bra mot Eslöv på onsdag så kanske det var en nyttig läxa då. Men det är en jäkligt tuff match som väntar så att vi får hoppas att det var en nyttig läxa helt enkelt. Viola, hur upplever du den här matchen på plan då som spelare mot Skara? Ja, nej men samma. Alltså, allt kändes väldigt liksom, halvdant. Typ att i försvar, vi gör inte det vi har sagt att vi ska. Och i anfall också. All liksom, tror att det ska lösa sig och bara kör på halvfart liksom. Ja, för ni ligger under redan efter första halvlek också med 15-13. Den förföljer hela vägen matchen igenom. Man kan väl säga så här, utifrån vad vi hade för gameplan innan, vad vi hade tänkt att göra mot vissa spelare och i vissa situationer så jag ska säga att vi gör 100% tvärt emot, men väldigt, väldigt mycket och då blir det en osäkerhet. Även om man lyckas med vissa av de sakerna så blir det fortfarande ganska stor osäkerhet när vi inte riktigt gör vad vi har kommit överens om. Det var någon konstig form av stress genom hela matchen och 30-28 är väl egentligen lite smickrande. Jag tycker Skara spelar bättre än oss i andra halvlek så det hade inte varit mer. Det har varit lite mer rättvist med något mål till deras favör faktiskt. Då kan man väl säga ganska lugnt att vi skrinlägger den matchen, går vidare och tar nya tag helt enkelt. Ja, faktiskt. Ja. Ja. Vi fortsätter för henne och pratar lite nyheter som har hänt här i veckan. Berätta för oss, vad har du gjort sportchefsmässigt den här veckan? Jag har gjort massor, men sen som en nytt som vi inte riktigt gått ut med, det är väl att Ellen har förlängt ytterligare ett par år och innan dess Viola, även om det har varit ute lite i VLT och på nätet på vår hemsida. Men vi har lyckats få några till att vilja satsa vidare med oss. Det känns jätteroligt. Hur känns det Viola? Nu har du skrivit på en förlängd period med Västerås Irsta och kommer du vara kvar ett tag till? Jo, men det känns jättebra. Det känns som att det finns väldigt mycket mer för mig att hämta här. Liksom att, jag kommer kunna utvecklas här förhoppningsvis och jag trivs väldigt bra. Så. Vad ser du för möjligheter för Viola som i ditt nya lagbygge här? Då, alltid när man flyttar, nu har jag inte flyttat för att bo i Västerås men de pendlar ju. Alltid när man ställer om så brukar ta ett år innan liksom det blir riktig valuta för det man lägger ner. Men jag tycker att hon redan under i alla fall vissa matcher har liksom verkligen börjat visa vad hon kommer att få ut så småningom. Sen går det lite upp och ner men det ingår också det här med att sitta och åka och
november och december är mörkt och kallt och jäkligt. Så där. Men jag tycker att det börjar ta sig. Hon kommer bli väldigt nyttig framöver. Så Viola kommer att blomma upp under våren när solen börjar ta och riva kinderna? Vi får väl hoppas det. Då var ju bra på slutspel om inte annat. Ja, absolut. Ja. Absolut. Ja. Ja. Och även då Ellen. En förlängning även för dig, det är då i Västerås Irsta. Mm. Vad säger du, hur känns det för din del att vara med vidare i det här lagbygget som Frännen ändå är på väg att bygga upp? Jo, men det känns jättebra att vara kvar här. Jag trivs jättebra, både med Frännen och med alla tjejer i laget. Så. Ni verkar ha kommit in och blivit ett bra tajt gäng ni som är med den här säsongen. Det känns som att det är ett driv och en go i det här unga laget. Ja, men det är det verkligen. Vi har jätteroligt tillsammans. Ellen nu då, vad ser du i henne och vad har vi för möjligheter här i hennes förlängning också? Jo då. Bara hon får ordning på knät där, så vilket hon kommer få hon jobba för det, så kommer hon bli viktig framöver. Det blir ju utifrån att hon varit skadad också i ett längre perspektiv, att hon ska växa, komma tillbaka först och sen ta en allt större roll eftersom. Hon hade haft det redan i år om hon hade varit hel då, tyvärr, för hennes del. Men en riktig målsjuv som vi ska få på banan igen bara, så. Snart med igen. Måltjuv med frisk knä. Håller du med om att vi har den lite möjligheterna där? Ja, men det kan väl stämma lite. Då satsar vi på det, att det blir så framöver. Ja, hoppas vi. Nu har vi presenterat ett antal förlängningar här under en kortare tid. Hur ser det ut framöver då? Vidare nu? Vi jobbar på. Har samtal titt som tätt. Försöker komma till någon form av beslut med alla. Vissa är väldigt nöjda hur det är och liksom inga funderingar på det. Andra kanske dels är intresse utifrån, men också ja, vill ha lite mer dialog och veta lite mer. Och vi, ja, det är en process som pågår hela tiden. Vi hoppas få det klart så tidigt som möjligt. Kommer vi kunna se ytterligare spelare som förlänger, eller kan vi ta kanske till och med snart se några som tillkommer inför kommande säsong, eller hur tänker du framöver? Kontakterna ut till andra spelare utifrån har vi börjat precis. Lite beroende på utifrån de egna spelarnas val att fortsätta eller inte då. Mm. Men förhoppningen är att ett par tre ska väl kunna förlänga inom, ja, fyra kanske till och med inom ett par tre veckor. Och sen ska det väl börja trilla in, ja, tillskott eller ersättare beroende på hur de här förhandlingarna går vidare. Känner du att det finns en bas och en grund att fortsätta och bygga vidare på i de vi redan har förlängt och de vi kommer att förlänga? Det känns jättetryggt och bra. Känns som vi är ute i god tid och tycker de samtal jag har fungerar alldeles utmärkt också. Sen är det som det är. Vi är utifrån klubbens läge rent ekonomiskt, så jag önskar att vi kunde betala vad tjejerna är värda, om man säger att få och kunna liksom ha en halvprofessionell verksamhet, men tyvärr är vi inte där. Så att, vi gör precis allt vad vi kan för att göra verksamheten så bra och positiv för alla inblandade som möjligt. Då kanske man också brinner lite extra för lagkamraterna om man... Vi kan väl säga att tjejernas brinner ingen fel på alls. De ger allt de har. Vi försöker bara att, från vår klubbens sida och bemöta det med så goda förutsättningar vi kan skapa. Förutsättningar verkar ni ha i både i laget och i föreningen som det ser ut. Och... Känns stabilt även från utsidan, vi som tittar på. Ja, kul. Ja. Ja. Grattis till förlängningen av båda två. Tack. Vi följer upp Skara-matchen med två kommande bortamatcher. Första nu redan på onsdag mot Team Eslöv. Vad har vi för förväntningar på den matchen efter Skara-matchen borta? Det kommer bli tufft. Eslöv har... spelat jämnt med de flesta lagen de har mött på slutet. De har en jävligt tunn trupp, men börjar väl liksom hitta lite hur man kan använda få spelare på ett bra sätt. Motör är imponerande att kryssa borta, vilket de gjorde här inte senaste matchen. Och sen Kristianstad senast var jämn väldigt länge. Så att, det blir en tuff match, lång resa och lite, kanske lite... baksmälla från den här förlusten. Jag hoppas att vi kan skala bort det så mycket det bara går en måndag tisdag. Men det kommer bli tufft. Vi åker dit för att slåss om varandra lite möjlighet att få en poäng. Mm. Viola, känns det som att du, hela laget, att du är lite extra taggad för att visa att det var en tillfällig bit? Ja, precis. Ja, vi vill ju ha revansch. Liksom. Vi vill ju visa att ja, men det var bara en gång liksom, den Skara-matchen. Att vi kan mycket bättre än så.
Ellen också då, fast du kanske inte kan vara med och spela. Nej. Men hur känns det från din sida och vad blir din roll i det hela nu när du står lite på sidan om och får peppa de här övriga? Jag vet inte, jag försöker ju åka med på så mycket borta matcher som möjligt och ändå vara med och peppa och sånt där. Men jag tror ändå att vi kan rycka upp oss och spela bättre mot Eslöv på onsdag. Är det inte jobbigt det där att sitta på läktaren och se matchen? Jättejobbigt, men ja, får göra det bästa av situationen. Taggar du lite extra också och då jobba för att komma tillbaka och få med och påverka? Ja, precis. Vi följer upp Eslöv med Sävehof borta nästa onsdag. Det är ju matchen som kanske har slagit högst i den här säsongen i handbollssverige med en hemmavinst. Mm. Borta, Sävehof, vad tror vi då? Jag kan väl tänka mig att de vill sätta ner foten och visa att det var en engångsföreteelse. Mm. Så att det blir nog hett om öronen verkligen där nere. Men jämfört med Eslöv-matchen så är det liksom, det kan vi bara egentligen fokusera på oss själva. Kanske titta lite på vad vi faktiskt lyckades med senast och så åka ner och försöka göra det lika bra. Sen om det räcker eller inte, det är något annat. De har så pass bred trupp och många duktiga att det är svårt att bara på någon rent taktisk grej vinna. Eslöv är ju lite färre spelare, duktiga spelare men lite färre. Där kan man kanske mer ha ett taktiskt spel inblandat i det hela. Så. Ja, det är två väldigt olika matcher mot väldigt olika typer av motstånd. Så att, ja, det ska bli jättekul att åka dit ner och verkligen inte ha något att förlora. Och bara goda minnen från senast. Vad tror du, Viola? Kan du kliva in på den matchen mot Sävehof och känna att ja, men, nu har ni en upp på dem och gå in och slappna av och göra er grej? Ja, alltså, jag vet inte. Alltså. Det är alltid speciellt att möta Sävehof liksom, för att det är just Sävehof och... Ja, jag vet inte. Det är svårt. Förutsättningarna för de här två matcherna, möjligheten finns åtminstone att ta en minimum 2 poäng? Ja, det är förhoppningen att vi ska kunna göra. Vi ska göra allt vi kan på onsdag mot Eslöv till att börja med. Så får vi se. Vi ser vad vi en vecka bort. Det är många träningar och videoanalyser däremellan. Så att Eslöv som gäller är först och främst. Så att vi är taggade. Då önskar jag lycka till och trevligt på resan på båda matcherna. Programmet presenteras av Intersport.